Hej Erik, har du någonsin tänkt på dina ånger? Hej Anna, ja, ibland tänker jag tillbaka på gamla beslut. Jag med. Ibland önskar jag att jag reste mer när jag var yngre. Var ville du resa? Jag ville åka till Norge och se fjordarna. Det låter fantastiskt, jag har aldrig varit där heller. Ångrar du något särskilt? Ja, jag önskar att jag hade lärt mig spela gitarr. Det är aldrig för sent. Min pappa började spela när han var 50. Verkligen, det ger mig hopp. Tack Anna. Varsågod. Ibland ångrar jag att jag inte sa ja till mer. Vad menar du? Jag sa ofta nej till nya möjligheter. Jag var för blyg. Jag förstår dig, jag var också ganska blyg som ung. Men nu försöker jag vara mer öppen. Det är samma för mig. Det känns bra att prata om det. Ja, det gör det. Har du fler ånger? Kanske att jag inte pluggade mer i Lund. Var det svårt att flytta dit? Ja, jag saknade min familj i Göteborg. Det måste ha varit tufft, men modigt av dig. Tack. Vad med dig? Något du vill ändra på? Jag önskar ibland att jag jobbade mindre förut. Jag missade många middagar med familjen. Det låter jobbigt, men du kan alltid träffa dem nu. Sant. Jag försöker ta mer tid för dem idag. Det är bra. Vi lär oss av våra ånger, eller hur? Precis. De hjälper oss att välja bättre nu. Jag känner mig lättare efter vårt samtal. Jag också. Tack för att du lyssnar, Anna. Tack för att du delar med dig, Erik. Vi ses här på kaféet nästa vecka igen. Ja, gärna. Då pratar vi om drömmar istället. Erik, hur många appar har du på din mobil? Oj, Anna, säkert över 30 stycken. Har du användning för alla? Nej, många är ganska onödiga faktiskt. Jag har en app som räknar hur många glas vatten jag dricker. Haha, använder du den ofta? Nej, nästan aldrig, och ändå tar den plats. Har du någon app som du aldrig öppnar? Ja, jag har en väderapp och jag använder bara SMHI ändå. Jag har en app som gör djurljud. Varför? Ingen aning. Kommer du ihåg när du laddade ner en ljuslampa-app? Ja, använder den kanske en gång på en konsert. Jag har ett spel om svampar som jag aldrig spelar. Det är lätt att samla på sig appar som verkar kul först. Verkligen. Sen glömmer man bort dem. Jag borde städa min telefon oftare. Jag också. Men det känns svårt att ta bort dem ibland. Ja, man tänker att man kanske behöver dem senare. Men sannolikheten är liten. Sant. Hur många sidor med appar har du? 4 tror jag. Det är alldeles för mycket. Mina appar ligger lite huller om buller. Jag försökte sortera i mappar men gav upp. Ska vi ta bort onödiga appar tillsammans? Bra idé. Det är lättare att göra det ihop. Vilken tar du bort först? Min app om yogaövningar. Jag gör aldrig yoga. Jag tar bort appen som räknar steg. Jag litar på klockan. Vi borde göra detta oftare. Mobilen blir snabbare. Ja, och det känns skönt att rensa lite. Snart har vi bara användbara appar kvar. Och mer plats för bilder på sommarsemestern i Göteborg. Absolut, det känns redan bättre nu. God morgon Anna, hur mår du idag? Hej Erik, jag är ganska trött faktiskt. Jag känner precis likadant, ingen energi alls. Sover du dåligt på natten? Ja, jag vaknar ofta flera gånger.
Jag har svårt att somna på kvällen. Dricker du kaffe sent? Ibland, men inte varje kväll. Kanske borde vi dricka lite mindre kaffe på kvällen? Ja, det är nog en bra idé. Äter du frukost på morgonen? Nej, ofta hoppar jag över frukosten. Kanske därför du känner dig trött. Ja, det kan vara så. Jag borde äta bättre. Jag brukar äta havregrynsgröt. Det är typiskt svenskt. Är det gott? Ja, med bär och lite mjölk. Vill du prova någon gång? Gärna. Nästa gång vi ses kan vi laga det. Bra idé. Vad brukar du göra för att få mer energi? Jag försöker promenera, men ibland är jag för trött. Jag promenerar i Vasaparken ibland. Det hjälper lite. Det låter härligt. Får du mycket dagsljus? Nej, jag är mest inne på kontoret hela dagen. Jag med, tyvärr. Jag saknar solen. Vi borde prova att ta en fika ute någon dag. Ja, fika i solen låter underbart. Är du stressad på jobbet nu för tiden? Lite. Det är mycket att göra nu före sommaren. Då kanske vi behöver vila mer på helgen. Absolut. Och prata med vänner, som nu. Ja, det känns redan bättre att sitta här och prata. Jag håller med. Tack för kaffet och sällskapet. Tack själv, Anna. Vi ses snart igen. Hej Erik, vilken fin dag i parken idag. Hej, Anna. Ja, solen skiner och allt känns så grönt. Jag blir alltid glad av att vara ute i naturen. Jag med. Träd och blommor ger mig glädje. Fåglarna sjunger så fint idag, hör du? Ja, det gör jag. Sånt gör mig lugn och lycklig. Vad gör dig mer lycklig, Erik? Jag tycker om att fika med vänner. Att dricka kaffe och äta kanelbulle är bäst. Det låter härligt. Jag älskar också fika. Att prata med någon jag tycker om gör mig lycklig. Samma här. Bra samtal är viktigt för mig. Jag blir också glad av att resa till nya platser. Jag reste till Göteborg i somras. Det var fantastiskt. Vad gjorde du i Göteborg? Jag besökte Liseberg och promenerade vid vattnet. Det låter kul. Havsluften gör mig glad. Musik gör mig också lycklig. Gillar du musik? Ja, jag lyssnar ofta på svensk pop hemma. Jag tycker om att spela gitarr ibland. Vad tycker du om att göra på helgerna? Jag gillar att cykla runt i Malmö. Jag promenerar ofta med min hund på helgerna. Husdjur ger mycket glädje. Vad heter din hund? Han heter Max. Han är väldigt busig. Det låter roligt. Djurs sällskap är speciellt. Jag blir ofta glad av små saker i vardagen. Som att sitta på en parkbänk och prata så här. Ja, det är enkelt men underbart. Jag är glad att vi kan vara här tillsammans idag. Jag också. Det gör verkligen min dag bättre. Nästa gång kan vi ta med picknick också. Bra idé. Något gott att äta gör mig alltid glad. Hej Erik, vad tycker du om den nya tavlan på väggen? Hej Anna. Jag vet inte riktigt om jag gillar den. Oj, varför inte? Gillar du inte färgerna? Färgerna är okej, men motivet känns lite för modernt för mig. Jag förstår. Du gillar mer klassisk stil kanske? Ja, precis. Något lugnare och enklare. Vi kan byta ut tavlan mot något mer klassiskt om du vill. Tack, det vore faktiskt skönt. Typ landskap eller natur. Bra idé. Jag har en fin tavla med en svensk skog. Den är lite mindre, men riktigt vacker. Det låter bättre. Var kommer tavlan ifrån?
Den är från en konstnär i Göteborg. Göteborg, det är en fin stad. Ja, och konstnären heter Sofia Lund. Hon målar naturmotiv. Jag skulle gärna se den tavlan. Kan du visa ett foto? Självklart, jag har en bild i mobilen. Vänta lite. Här är den. Vad tycker du? Mycket finare. Den passar bra till soffan också. Jag håller med. Färgerna känns lugna och naturliga. Och det blir mer hemtrevligt tycker jag. Ska vi hänga upp den nu eller vänta till imorgon? Vi kan vänta till imorgon. Det är bättre ljus då. Ja, bra idé. Då ser vi hur det ser ut på dagen. Tack för att du lyssnar på mina åsikter. Självklart. Det är viktigt att du trivs här hemma. Jag tycker om att bo här, men vill känna mig hemma också. Därför försöker jag blanda din och min stil. Det uppskattar jag verkligen, Anna. Kul att höra. Vi hittar en bra balans tillsammans. Vill du ta en kaffe nu efter allt prat om tavlor? Gärna. Jag brygger en kanna kaffe till oss. Perfekt. Och tack igen för att du vill ändra tavlan. Ingen fara. Hemmet ska spegla oss båda. Hej Erik, har du också svårt att börja jobba ibland? Hej Anna. Ja, jag skjuter ofta upp saker hela tiden. Jag med. Min att göra-lista bara växer och växer. Jag tänker alltid att jag har tid, men sen blir allt stressigt. Exakt. Jag säger ofta, jag gör det senare. Sen plötsligt är det kväll och jag har inte gjort något. Haha, jag känner igen det. Speciellt med e-post. Jag har 15 olästa mejl nu, kanske fler. Oj, jag håller mina mejl öppna men svarar nästan aldrig direkt. Varför är det så svårt att bara göra det på en gång? Jag vet inte, kanske för att det känns tråkigt ibland. Eller att vi är rädda att det ska bli jobbigt. Ja, och så börjar man städa skrivbordet istället. Eller dricka kaffe. Jag har redan tagit 3 koppar idag. Haha, jag också. Det hjälper inte så mycket ändå. Får du lite ångest när du skjuter upp saker? Absolut, jag kan inte slappna av förrän allt är klart. Jag försöker ofta göra listor, men följer dem sällan. Samma här, jag skriver listor och tappar bort dem direkt. Kanske skulle vi göra en liten plan tillsammans. Bra idé, 2 hjärnor är bättre än en. Vi kan börja med det viktigaste jobbet först. Och ta små pauser ibland, inte kolla sociala medier. Sant, jag tappar alltid tid på Instagram och Facebook. Jag med, plötsligt har en timme gått. Tror du att folk i Stockholm också är så här? Säkert, det är nog vanligt överallt. Jag har hört att studenter i Uppsala skjuter upp allt. Haha, det är nog sant. Prokrastination är universell. Men nu ska vi försöka göra klart en sak i taget. Ja, vi kan peppa varandra lite. Okej, vi börjar nu. Inget mer snack om att skjuta upp. Toppen, nu kör vi Anna. Hej Johan, tycker du det är svårt att ta emot kritik? Hej Emma, ibland ja. Det kan kännas jobbigt ibland. Jag håller med. Jag blir lätt ledsen om någon kritiserar mig. Jag försöker tänka positivt, men det är inte alltid lätt. Hur gör du när någon ger dig negativ feedback? Först lyssnar jag och tar ett djupt andetag. Sen försöker jag förstå vad personen menar. Det är smart. Jag tar ofta åt mig för mycket. Brukar du fråga vad du kan göra bättre? Ibland, men jag glömmer ofta det. Blir bara nervös. Jag brukar fråga och tacka för feedbacken. Bra idé.
Hur får du kritik på jobbet i Stockholm? Min chef Lisa är snäll, men hon är ärlig. Hon säger vad jag kan förbättra och hjälper mig. Så bra. Min kollega Anna ger alltid konstruktiv kritik. Hon säger vad jag gör bra först, sedan vad jag kan utveckla. Det låter som en bra metod. Känner du dig trygg då? Ja, det känns tryggare än bara negativ feedback. Jag försöker också ge andras kritik en chans. Inte ta det personligt, utan se det som hjälp. Precis, men ibland blir jag ledsen ändå. Det är normalt, tror jag. Alla känner så ibland. Vad gör du om kritiken känns orättvis? Jag frågar mer, försöker förstå deras synpunkt. Och sen funderar jag på om de har rätt eller inte. Bra tankesätt. Jag vill försöka göra det också. Vi kan påminna varandra om det nästa gång, eller hur? Ja, det är en bra idé. Vi lär oss tillsammans. Vill du ha mer kaffe, Emma? Gärna. Tack Johan. Det är trevligt att prata med dig. Detsamma, Emma. Skönt väder idag, eller hur? Ja, och bra stämning här på kaféet. Hej, väntar du också på tåget till Göteborg? Hej! Ja, jag skulle ta tåget till Göteborg klockan 14:15. Jag också. Tåget skulle komma för 10 minuter sedan. Jag såg på tavlan att tåget är försenat. Ja, först stod det att det var 10 minuters försening. Nu står det inställt. Har du sett det? Ja, jag såg det precis. Så frustrerande. Verkligen. Måste du åka till Göteborg idag? Ja, jag ska hälsa på min syster där. Vad synd att tåget är inställt. Ska du ta nästa? Jag vet inte än. Vet du när nästa tåg går? Jag tror nästa tåg går om 1 timme. 1 timme till. Det känns som en evighet. Ja, jag håller med. Det är många som väntar. Jag såg några som frågade informationen. Fick de något svar? Personalen sa bara att vi måste vänta. Typiskt. Det händer ofta med tågen här. Ja, särskilt på vintern med snö och kyla. Tur att det är varmt idag i alla fall. Ja, det är sant. Ska vi ta en kaffe så länge? Det låter som en bra idé. Det finns ett café precis bredvid perrongen. Perfekt. Vi kan hålla koll på tiden därifrån. Bra plan. Jag heter Erik förresten. Trevligt att träffas, Erik. Jag heter Anna. Trevligt, Anna. Reser du ofta med tåg? Ja, ganska ofta faktiskt. Och du? Jag brukar åka till Stockholm varje månad. Har du också upplevt många förseningar? Ja, nästan varje gång, tyvärr. Vi får hoppas att nästa tåg går som planerat. Ja, verkligen. Vi får hålla tummarna. Hej Anna, vad tycker du om den här marknaden? Hej Erik. Jag gillar marknaden men jag litar inte på den säljaren. Vilken säljare menar du? Han med de röda äpplena, han verkar inte så ärlig. Varför tror du det? Igår såg jag honom väga frukten fel. Priset blev högre än det borde. Oj, det är inte bra. Såg han att du märkte det? Nej, jag sa inget. Jag kände mig lite osäker. Man ska kunna lita på folk här. Han bor kanske i Göteborg. Ja, kanske. Men jag tycker han borde vara ärlig ändå. Såklart. Jag köpte päron där förra veckan. Han tog för mycket betalt, tror jag nu. Ser du, det har alltså hänt fler än en gång. Ja, vi måste berätta för andra så de inte luras. Ska vi säga något till marknadschefen? Ja, det är en bra idé. Jag vill inte ställa till med bråk, men det känns fel.
Det är viktigt att vara ärlig. Folk måste veta. Jag gillar marknaden, men sånt här gör mig tveksam. Vi kan prata med Karin, hon känner många här. Bra idé. Karin är alltid hjälpsam. Har du handlat från honom igen? Nej, jag har undvikit hans stånd sedan dess. Jag också. Jag går hellre till damen med blommorna. Hon är alltid så trevlig och hennes priser stämmer. Ja, alla pratar gott om henne. Vad ska vi köpa idag då? Jag vill ha jordgubbar från Petter. Bra val. Petters bär är alltid färska. Vi unnar oss lite fika efteråt. Ja, gärna. Marknadens kanelbullar är bäst. Det låter som en perfekt lördag. Bara vi undviker oärliga säljare. Hej, jag behöver hjälp med min dator. Hej, vad har hänt med din dator? Den vill inte starta alls. Skärmen är helt svart. Förstår. Har du haft det här problemet tidigare? Nej, det är första gången. Den fungerade igår. Har den ramlat eller fått vatten på sig? Nej, jag har tagit hand om den. Okej. Är det en bärbar dator? Ja, en laptop från Lenovo. Brukar du använda laddaren från Lenovo? Ja, alltid originalsladd. Har du testat ett annat eluttag hemma? Ja, men det fungerade inte heller. Blinkar några lampor på datorn alls? Nej, inga lampor. Allt är dött. Det kan vara ett batteriproblem. Tror du att batteriet är helt slut? Det är möjligt. Jag kan öppna och kolla nu. Tack, det vore snällt. Brukar du höra några ljud när du startar? Nej, nu hörs ingenting. Helt tyst. Jag ser att laddaren fungerar som den ska. Jag kan testa med ett annat batteri också. Jättebra, tack. Hoppas det hjälper. Inga problem. Bor du i närheten av Malmö? Ja, jag bor i Limhamn. Perfekt, då kan du hämta datorn här sen. Hur lång tid kan det ta att laga den? Förhoppningsvis klart inom 2 dagar. Det vore toppen, jag behöver den till jobbet. Jag förstår, vi prioriterar det. Tack för din hjälp och trevliga bemötande. Det var så lite, vi hör av oss så snart vi kan.